Hej och välkomna till en ny video igen. Blocky Comet Strike Zombie Survival igen. Så single player. Jag har spelat lite online. Förresten. Kolla Channel Remix. Rank hashtag 8. Kills 122. Det 12 gånger mestadels av folk som inte kan spela. Alltså att de har till exempel hackat och vissa tillfällen har gjort misstag. Mest misstag. Wow. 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 Och så har vi här en massa servrar. Här har vi rum 6441 off-road, 4 av 4 inne. Okej, så nu går vi in på single player. Jag vet inte vad det här är. Vi tar 5. Ska vi ta den här? Ja, sådär. Här är mitt öga. Ja. Alltså, vad är det här? Bilrace, typ. Wow. Är det där en annons nu? Ja, det är det. Mitt i en match. Jag säger bara att... Åh, så... Nice. Jag har faktiskt ingen aning. Var zombierna är, där ser jag. Jag har ingen aning var de spanar där. Wow, jag bara kör på dem. Alltså, vad var det där? Och så är det här! Varför rör den sig inte? Hallå? Okej. Helt ologiskt. Och så varför kan jag inte springa? Vad är det med den här? Alltså, jag kan inte hoppa ur den. Och så kan jag inte gasa heller. Alltså, det går ju inte att hoppa ur den. Där. Så springer vi. Ska vi köpa RPG. Bam. Nu har vi ett fint vapen här. Ja, det har vi. Ja, det där gick ju bra. Så tar vi fram min RPG istället. Nu är jag rädd. Vart går alla?
Varför går de inte hit? Varför går alla helt någon helt annanstans? Jag är lite rädd här. Förresten, ja, som sagt, jag har hittat hur man spelar online och det var inte som jag trodde man kan spela utan att ha vänner, utan man bara joinar en random server. Så. Eller den ansluter till en viss server, men man får välja vilken spelvärld man vill ha. Och så det är det ju sån här Black Ops-ljud typ. Sån här ljud som finns i Black Ops. Så här skräckljud som ska göras att man är reload. Wow, nu fick jag ett mail. Fast jag kan inte göra det nu. Jag kan inte kolla vad det var. Så. Vart försvann hon? Wow, det där gick ju bra. Mina händer är kladdiga. Va, nu har knappen hakat fast. Alltså varför har knappen hakat upp sig? Sådär. Så nu är det alltså tre stycken som är där kvar. Varför drar alla åt ett annat håll? Jag undrar varför drar alla zombies åt ett håll medan jag drar åt? Wow, det var så enkelt. Åh, fel knappt. Reload och jump i två olika saker. Varför skakade skärmen hela tiden? Nu tar vi den här. Där är jag. Ja, nu sitter jag på hörlurarna igen. Som jag gjorde i förra avsnittet. Jag kan snitt inte innan det. Varför är det hjulspår där? Nu vill jag kolla här. Här har vi en tomte som springer. Det är ändå lite lätt att man har en jultomte. Julen är över. Jag undrar just varför det står First Blood. First Blood var typ 3 gånger sedan. Eller 20.
Jag följer efter dem där. Jag vet inte vad det är, men... Ja, självklart. Nu gick det upp för mig. Jag ligger väl säkert utanför banan. Wow, jag tyckte jättemånga gånger på den där. Det är inte ens varit meningen. Jag vet inte vad de svarade på mejlet. Jag tror att det kom fram i alla fall för... Japp, jag fick ett mejl. Det står det där uppe. Hej! Vad tycker du om... Fast det är ändå lite glitchigt att det står First Blood. För... Fast det, liksom, det var ju typ 10 gånger sedan. Okej, nu är det bäst att jag använder pistolen. Sen måste jag köpa ett nytt vapen. Jag har liksom 5600 poäng. Nu kommer jag inte ihåg hur fort man kan springa ut från banan någonstans. Sådär, ja. Run. Eller så, det var tydligen inte utanför banan direkt, men så... Wow. Många gånger har jag sagt wow i de senaste videorna. Oh wow. Det är liksom inte direkt surround-ljud. Så man vet inte vilket håll. Där. Det är inte direkt ljudstyrka. Så det ingen ljudstyrka justeras ju. Åh herregud, 20 minuter. Jag tänkte väl att... Wow, jag måste ju verkligen gå ner den där sen. Oh wow, atombomb. Okej, men så det här var allt för dagens video. Jag ska försöka klara av den här banan. Så, hörs vi i nästa video. Hej då. Glöm inte att gilla och prenumerera förstås. Hej då.